Accessing data, please stand by. Initializing now. Sensoren, Sensoren. Du håller på att ha ett helvete här. Vår pilot har satt sig själv för ställelse om exakt 10 minuter. Ja, jag tror inte att vi kan stoppa ner räkningen. Ja, den har låst sig. Jag tror inte att vi är ensam på den här planeten. Vi måste evakuera all personal som kommer till båt. Det finns inget annat vi kan göra. Ja, till slut.